Hej, mitt namn är Kiki, jobbar på hemtjänsten i Vaggeryd. Det är så stort. Jag märker oftast att jag blir uppskattad när jag kommer till mina vårdtagare. Ibland är jag den enda de ser på hela dagen. Och det blir att man får en närmare kontakt med dem. På vissa ställen man kan göra olika saker med dem. Till exempel vi är ute och fikar och gör alla massor med olika grejer tillsammans med dem. Och det uppskattar de väldigt mycket och en annan uppskattar det med också. Och det känns som att det är verkligen en arbete som behövs.